Nu är det så att vi har byggt upp 4 stycken här trehjulingar, trikes. De ska vi testa nu. Det är jag, Niklas, Danne och Olle. Vi hittat en backa här i Tullinge, så får se hur det här går. Häng med! Ja. Det kommer bli så jävla kul! Där har vi den, backen. Ni lovar att inte det här är farligt, va? Aldrig. Det här är inte farligt. Det här är hur safe som helst. Är det verkligen nybörjarbacken? Det är klart det. Okej, okay, are you ready? Shit! Jävlar! Bästa när man åkte in lyftstolpar, det är att använda såna här brännässlor då, så spöar man dem i ansiktet, så blir det bättre. Kolla, det är jag sa så här, precis som vi skulle åka, säger Danne så här. Fan, den här har inga bromsar. Ja, men det gör inget, du ska ju ändå inte bromsa. Här behövde jag bromsa ungefär. Grabbar, säg bara en sak. Nu är den längsta, farligaste backen. Ja. Bromsarna är trasiga. Är ni taggade? Ja! Då tycker jag vi rullar. Backbroms. Jag tror det här måste bli ett jävla bra klipp.